Nu är det så här då att de här rätterna som baseras på råvarukorgen, de är lite mer korta rubriker på dem jämfört med de rätterna de har fått tänka på i 2 månader. Då har de målat till det ordentligt och gjort det lite mer komplicerat. Men det viktiga här är ju nu inte på den här rätten att den är superkomplicerad, utan den ska vara väldigt god. Juryn bedömer nämligen smaken mycket, mycket högre då än en uppläggning och annat. Kan vi dra någonting lite grann om poängbedömningen? Hur är det där med kriterierna? Smaken är alltid den som ger mest poäng, eller? Ja, den är upp till 40 poäng på den. Och sen är det då presentationen och originalitet. Så smaken är ju alltid viktigast. Så det är därför nu kockarna då fick en extra halvtimme detta året. Normalt sett så är det 3 timmar på denna rätten, men i år la vi till en halvtimme så att man kan få lite lugnare. Inte för att det blir lugnt, men lite lugnare så, och resultatet blir något bättre. Man kan ju säga att det är första året som det verkligen blir dubbelt så många i första serveringen. De har ju 14 i normala fall, men i år blir det dubbelt så mycket. Så 28 tallrikar ska ut i första svängen. Ja, och de här 28 tallrikarna ska serveras samtidigt och tidtagningen stoppas inte förrän den sista tallriken är färdig. Så att det finns inga undantag där. Ska vi dra hela listan vad de fick? För råvaror? Ja. Ja. Det kan vara intressant för att veta vad de fick att välja på. Då. De fick ju se den lilla hummern igår med lite smårätter till. Eller råvaror. Men det är en hel uppsjö. Det låter ju, det blir inte enklare bara för man får mycket då. Ska jag bara rabbla på här då? Ja. De fick vad de, och det måste de använda då. Det är 7 svenska humrar levande. De behöver inte använda alla, men det är ju att rekommendera om man ska göra 28 tallrikar då. Sen har de fått välja på bananschalottenlök, vitlök, kvisttomat, morötter, rödbete, svartrötter, blekselleri, fänkål, blomkål, spetskål, gemsallad, champinjoner, gröna äpplen, citroner, apelsiner, grapefrukt, röd chili, pepparrot, ingefära, dill, persilja, timjan, gräslök, dragon, koriander, vattenkrasse, vittvin, ägg, vetemjöl, olivolja, champagnevinäger, japansk och soja, dijonsenap. Ja då, kör på. Smör, vispgrädde, crème fraîche, gräddfil, ost, yoghurt, mjölk, fiskfond, saffran, curry, bröd och hasselnötter. Mycket grejer i korgen kan man säga. Ja, så det alla mejeriprodukter givetvis. Ja, och det är väldigt mycket smaker, så det gäller att de renodlar det, och det ser vi väl i recepten här nu att det är rätt clean och trevliga lösningar på det hela.